Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ከም ትኩሉ ግዜ ንጎን መጸኩም ሎም ድማ ኣንሓኹም ሰላሐዲን ምስሓውና አገልጋል ሴም መጽና ኣለና Och idag har er broder Saladin och er broder Sam kommit med det dagliga ordet. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ግሩም ናይ ህይወት ቃል ንመዓልትና ደጸብቕና ኃይልና ዘሐድስ ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av en fantastisk ord som kommer att räcka för den här dagen. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ሎሚ ንዛረቦ ስለ ሰላም ድብል እዩ ናይ ኣምላኽ ሰላም ድብል ቃል ሎ መዓልቲ ከነካፍለኩም ኢና Och dagens ord som vi kommer att prata om det är Guds frid. መጽሐፍ ቅዱስ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 14 ጥቅሲ 27 I Johannes evangeliet kapitel 14 vers 27. ሰላም ኣሓድገልኩም ሰላመይ እውን እህበኩም ኣለኹ እቲ ኣነ ዝህበኩም ዘለኹ ከምቲ ዓለም እትህቦ ኣይኮነን ልብኹም ኣይሽበርን ኣይስንብድን Från vers 27. Frid lämnar jag åt er, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Låt inte er hjärta oroas och tappa inte modet. ዋው ሪኢኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ነቶም ናብኡ ድመፁ ነቶም ንዕኡ ደኣምኑ ንዕኦም ሓደ ተስፋ ሂቦም እንታይ ድብል ተስፋ ተዳኢልኩምኒ ሰላም ህበኩም ሰላመይ ድማ ይሓድገልኩም ኢሎም Ser ni, så Jesus har gett ett hopp till de som kommer till honom, för de som tar emot honom. Han har sagt, jag ger er friden, inte som världen ger hans frid. እዚ ሰላም እዚ ግን ከምቲ ዓለም እትህቦ ሰላም ስለ ዘይኮነ ሰላመይ ኢልዎ ናቱ ሰላም Och den här friden som han beskriver här, det är inte en frid som världen gör. Han beskriver det som sitt eget, min frid ger jag er. እዚ ሰላም እዚ ካብቲ ካብ ነገራት ንረኽቦ ሰላም ኣዝዩ ድተፈለየን ድበርትዐን ሰላም እዩ Och den här friden är ännu större än det frid som vi brukar få när vi gör någonting. እዚ ሰላም መለኮታዊ ሰላም እዩ Det här frid är en utan stopp. እዚ ሰላም እዚ ንልብኻ ክጭንቕን ክፈርሕን ዘይገድፍ ሰላም እዩ Och den här friden, det är ett frid som gör att oro och ett hjärta som tappar modet inte får plats någonstans. ማለት እዛ ሰላም እዚኣ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ገዲፉልና ደሎ ንሱ ባዕሉ ጎይታ ዝነበረት ሰላም እያ Och den här friden som han lämnar till oss, det är den friden som Jesus Kristus själv levde i när han var här. ጎይታ በዛ ሰላም እዚኣ ይድመላለስ ነይሩ Vår Herre vandrade med den här friden. ዋው ስለዚህ እዩ ሰላመይ ይገድፈልኩም ኣለኹ ኢልና Och det är därför han sa, min frid lämnar jag åt er. ሪኢኹም እቲ ኣነ ድበኩም ግን ከምቲ ዓለም እትህቦ ኣይኮነን ኢሉና Och det är därför han sa, den här friden är inte så som du får av världen. ግን ብዙሓት ክርስቲያናት ሽግርና ነታ ናይ ዓለም ሰላም ኢና ዳ እምበር ንጥቀመላ ነዛ ብጎይታ ዝተቐበልናያ ሰላም ብዙሕ ኣይንጥቀመላን ኢና Men många av oss kristna gör en stor misstag, och det är att vi använder oss av världens frid istället för den här friden vi har fått av vår Herre. ምክንያቱ ነዛ ሰላም እዚኣ ኣብ ህይወትና ክንጥቀመላ በኣኣ ክንነብር ትሬኒንግ ክንገብር ኣለና ክንለማመድ ኣለና Och vi behöver träna oss och vandra i den här friden som vi har fått. በዛ ሰላም እዚኣ ብዙሕ ከም ዘይንነብር ከተረጋግጹ ትደሊ እንድሕር ኮንኩም ነገራት ክቕየር ከሎ ኩነታት ክቕየር ከሎ ልብኹም ይፈርሕ ይጭነቕ ይስንብድ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ በዛ ሰላም እዚኣ ይኮንኩም እንትመላለሱ ዘለኹም Och ett sätt att testa sig själv om man lever i den här friden, det är att se er själva när ni går igenom svåra stunder, när det saker och ting bara skakas om runt omkring er. Blir ni oroliga? Blir er hjärta orolig och ni tappar ni modet? Då vandrar ni inte den här friden. ምክንያት ኢየሱስ እዛ ሰላም ከመይ ዓይነት ምዃና ነጊሩና እዩ በዛ ሰላም እዚኣ ድመላለሱ ሰባት ልቦም እንታይ ኣይከውንን ኢሉ ኣይሽበርን እዩ ኣይስንብድን ኢኻ ኢሉ Och det är för att när man vandrar i den friden så tappar man inte modet och ens hjärta blir inte oroad. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ዓለም ደሎ ሰላም ካብ ነገራት ድመጽእ ሰላም ብነገራት ስለ ዝመጽእ ነገራት ክቕየር ከለኻ ምስ ነገራት ይቕየር እቲ ሰላም Så, och friden som kommer från världen eller friden som kommer av andra saker, den ändras när den saken tas ifrån dig eller när saker förändras. እዛ ናይ ጎይታ ሰላም ግን ካብ ደገ ይኮነትን ትጅምር ካብ ውሽጢ እያ ትጅምር ካብ ነገራት ኣይኮነትን ትመጽእ ካብ ኣምላኽ እያ ትመጽእ Men den här friden som vi har, det är inte den frid som kommer från utifrån, det är en frid som kommer inifrån som vi har fått från Gud. ግን እቲ ካብ ኣምላኽ ድተቐበልናዮ ነገር ኩሉ ኣብ መንፈስና ስለ ዘሎ መንፈሳዊ ዝኾነ ልምምድ ግን ኣብ ህይወትና የድልየና Men eftersom den här gåvan kommer från Gud, den här friden, så har den kommit in i vår ande, och allt som är andligt så behövs det att vi tränar upp det och vi lever i det. እስከ ሓተኩም ክሳዕ ክንደኢኹም ኩነታትኩም ክቕየር ከሎ ኣብ ዙርያኹም ማዕበል ክበዝሕ ከሎ ንስኹም ግን ብሰላም ትሃድኡ Så låt mig fråga er en viktig fråga. När er omständigheten skakas om, när det börjar blåsa runt omkring er, hur många av er är det som är stilla och inte oroas? መጽሐፍ ቅዱስ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 8
I Matteus evangeliet kapitel 8 ካብ ጥቕሲ 23 ከም በልኩም እየ från vers 23. ናብ ጃልባ ምስ ኣተወ ደቂ መዛሙርቱ ሰዓብዎ እንሆ ከዓ ማዕበል ነታ ጃልባ ክሳዕ ዘጎልብባ ኣብቲ ባሕሪ ዓብ ምንዋእ ስኮነ ንሱ ግና ደቂሱ ነበረ ደቂ መዛሙርቱ ቀሪቦም ጎይታ ይጠፋእና ኣድሕነና እናበሉ ኣተንስእዎ ንሱ ከዓ ኣቱም ጉዱላት እምነት ከመይ ከእትፈርሑ በሎም ሽዑኡ ተንሲኡ ንንፋስን ንባሕርን ገነሖም ዓብ ህድኣት ድማ ኮነ እቶም ሰብ ከዓ እዚ ንንፋስን ባሕርን ዝእዘዙሉሲ መን ኮን ይኸውን ኢሎም ኣስተንከሩ ክሳብ ጥቕሲ 27. Så från vers 23 till vers 27 står det: Jesus steg i båten och hans lärjungar följde med honom. Då blåste det upp till fullt storm och sjön så att vågorna slog upp över båten. Men han sov. De kom då fram och väckte honom och sade: Herre, rädda oss, vi går under. Han sade till dem: Varför är ni rädda? Så lite tro ni har. Sedan reste han sig och talade strängt till vindarna och sjön. Och det blev alldeles stilla. Männen häpnade och sade: Vem är han? Till och med vindarna och sjön lyder i honom. ዋው ሪኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ማዕበል ከይመፀ ደቂሱ ማዕበል ምስ መፀ ድቃስ ቀፂልዎ ማዕበል መፂ ጥራሕ ደይኮነ ናፍታ ጃልባ ከይተረፈ ማይ ኣትዩ ነይሩ ንናይ ኢየሱስ ሰላም ግን ኣይተንከፉን Ser ni här, Jesus Kristus sov innan ens när det var storm och blåste. Men när det också blev storm och blåste så sov han också. Så Jesus friden ändrades inte i det sammanhanget. ሐዋርያት ግን ፈሪሖም ሰንቢዶም ኢየሱስ ግን በመፍረሖምን በመስንባዶምን አይተሐጎሰን Men hans lärjungar var oroliga och rädda. Men Jesus var inte lycklig för att de var oroliga. እንታኹንኩም ትፈርሑ እምነት ዶ ይብልኩምን ኢሉ Och han sa till dem: Varför är ni rädda? Har inte ni tro? ምክንያቱ ናይ ኣምላኽ ሰላም ብእምነት ኢኻ ትጥቀመላ Och det är för att Guds frid använder man genom tro. እዛ ሰላም እዚኣ ሻሎም እያ ትብል Den här friden uttalas shalom. ኩልንትናው ሰላም ካብ መንፈስና ክሳብ ስጋና ኩልንትናው ሰላም ተመልክት እያ Det är en frid som täcker alla områden från vår ande till vår kropp. ብጥዕናና ብኢኮኖሚና ብፕሮስፔሪቲ ብኩሉ ነገር ድሓን ክኾነልና ማለት እዩ Och den gör att vi får det bra på alla sätt när det gäller från vår hälsa till vår ekonomi på alla områden. ክርስትና ናይ ሰላም ህይወት እሞ ብጎይታ ብምእማን ብሰላም ተመላለሱ Det kristna livet är ett liv i frid, så lär er gå vandra i den friden. እንተ ደኣ ኣብ ጊዜ ማዕበላት ኣብ ህይወትና ኣብ ዘለዎ ሽግራት ኣብ ህይወትና ኣብ ዘለዎ በዛ ሰላም እዚኣ መምልላስ ተተላሚድና ንኩሉ ሽግራትና ናብ ሰላም ከነምጾ ኢና Och om vi lär oss vandra i den här friden och vi börjar, när vi får svårigheter, när det börjar bli blåser och vind runt omkring oss och vår omständighet är svårt. Om vi lär oss leva i den här friden så kommer vi kunna ge frid till alla omständigheter vi möter. ሰላምን ጸጋን ይብዝሕልኩም Så låt Guds nåd och frid öka i era liv. ሻሎም Shalom.